Vällingby i Stockholm. Det är en torsdag morgon, klockan är 06.25 den 24 maj år 2018. Här är promenadstråket, ett bostadsområde. Och här ser vi tunnelbanan susa förbi mot innerstan. Välkommen till bostadsrättsföreningen Kapprocken. Till höger här. Här bakom har vi Sankt Jakob gymnasium. Där numera Vällingby teater är inhyst numera. Väldigt vackert här när det är grönt. Bra att vi har så mycket parkområden här.